Hej på igen, får vi väl säga. Tätt på givet på Bergsåker, lördag V75, en av de längsta travdagar jag upplevt. Jag var ju på Bollnäs också för två år sedan och var nere och jobbade, de gjorde likadant. Då får man väl påstå att måldomarnämnden, vet jag i alla fall, Johan Axberg bland annat, var där borta och pratade. Det var väl ett mycket vettigt beslut att köra V75 före V4. Nu var det som alla har pratat om och gett kredit till barnpersonalen och jag var här både fredag kväll och lördag morgon och snackade med Peter Nilsson och grabbarna. Och de gjorde ett kanonjobb, det bara om man skulle haft keps, ta av sig den och sagt stort stort tack jobbar för ni jobbar som ni gjorde. Övriga också som stod, inklusive mig själv i regnet och jag tror jag skulle se någon film klockan 11 på lördag kväll men jag vaknade halvett och jag hade lagt mig i soffan. Så att ja, det är inte så lätt när man kommer upp i åren och orkar dygnerna runt. Men jag var här 12 också. Och från till 9 på kvällen, så att det känns ju. Men nu laddar vi för en kortare tisdag. Nio lopp brukar det vara, men nu kör man bara fem får man väl ändå påstå. Så vi får väl se då vad vi kan åstadkomma på V4'an. Vi murar på lite i första loppet, vi börjar prata om tre oblix som ledde med Ulf Olsson senast. Eh, blev tryckt på sista långsidan och försvarades med galopp. Såg väl inte så är riktigt roligt ut sedan heller, men jag betalar för den. Däremot så stod jag över och två manade ställ som jag tycker kanske eh, är lite för ojämna. Alltså. Men vi ska visa bilder på henne när hon tävlar senast tillsammans, den vi visar nummer 13, Björn-Ivar. Men vi går till nummer 6, klack i istället då. Och han eh, vann senast, vilket vi, vi hade lite smådrag på. Han gjorde ett bra loppgången före och nu kom segern då. Mycket ärligt som går undan och Hibo Viking är ju med också nu, han är nummer 11. <hör> han går undan för honom ända in i mål Ibo Viking var vi klart positiv, så ser man till prestationerna är nu i samma förhållande, 20 meter bättre, så har ja, han väl kommit lite bättre på det tycker väl jag personligen då När fem klocksfisk struken på insidan. Så blir det lite bättre plats för Klack Viktor och, <hör> och kanske en lugnare avgång, men det är två 2,6 så det avgörs inte första biten här. Men sen tar vi med nummer nio, Buska Blyg då. Gjorde fina lopp i höstas. Senast i Östersund såg jag honom, galopp i första kurvan. Snabbt ikapp, Faxa ledde. Och sen hade han en ny galopp någonstans, 1100 meter kvar. Men bra fart, säkert väl förberedd. Så jag betalade givetvis för det. Sen då så hade vi 11 <coughs> i Viking då. Ja, jag stod över den tänkte jag först då, men jag tog med den i alla fall. I att den har ju varit lite snacket flera gånger. 12 med Lomestorm, där pratar jag med Jim Jonsson, har haft lite problem med ett knä. Är väl bara sådär jobbad, inget banjobb bara i skogen och på deras sätt som de tränar hästarna. Inga snabbjobb. Däremot nummer 13, Björn-Ivar, pratar jag om när jag pratar om två månaders ställ som vi stod över då. Och eh, ni ser här, eh, Marne utvändigt ledande in på upplopp och Björn-Ivar ute i banan. Eh, ingen av dem är med i segerstriden. Björn-Ivar går bra även om på utsidan en Månprinsen-häst kommer farande. Men han går bra ända in jag hade de 28 sista 500 på Björn-Ivar. Det finns bra med fart och 2,6 är väl kanske lämpligast i distansen. Så ska han <hör> vinna något lopp så tror jag att han kan vara spekulant i det här i alla fall. Vi vänder bra och då går vi ner på hästantalet lite grann och plockar med tre. Vi tänkte väl faktiskt gå på två Love You Sweden och två åtta Faster than, eh, than you. Men den uppträdde knepigt, Faster than you. Så vi börjar med att istället tog vi med en med Dragon Miaras. Som kommer i tredje spår i sista kurvan. Eh, Åt vinnande häst kan han inte hinna ikapp eh, Dragon Meras och Jonas Edlund. Men han kämpar på bra och gjorde ett bra lopp. 15 sista 500 på ett bra sätt. Så Dragon Meras nu leder han volten och med orutinen eh, som körsvän så lär han väl inte vara med och köra om ledning. Men skulle det komma någorlunda vitt, vettigt till så ja, då får han inte ha någon dålig dag. Både 2 8 här för att han ska vara med i segerskiden. Som ni ser så är det bra fart i honom. Två Love You Sweden, given en av favoriterna, kanske blir favorit. Vunnit två raka och äntligen fungerat. Kördes till ledningen senast och det känns ju som ett sånt scenario igen. Får den bestämma som någon gör här på bilderna. Då tror jag att den har jättechans att vinna det här loppet. Även om det kanske blir lite annat än bara en speedkörning. Fick ju glida undan här det var väl kanske lite eh, lättare motstånd den gången. Eh, åtta faser, den gjorde ja lite knepigt uppträdande senast, dubbelgaloppera och eh, litet frågetecken var det, man hade ju hört positiva träningsrapporter så vi får väl hoppas att det är bättre ordning på grejerna nu då, och det brukar det ju vara. I tredje v 4 så börjar vi med att visa bilder på nummer 1, Down Hall, som Niklas Westholm var klart positiv när jag pratade med honom på måndag morgon. Vi tittar på loppen näst senast, då vinner han lopp och han går väldigt fort sista 400-500 på ett bra sätt. Visar bra skalle också för det är ganska hårt i mål. Eh, avgör ju någonstans 50-60 kvar men det kom ju hästar på både insidan och utsidan. Men visar i alla fall bra, bra absolut löphuvud. Eh, var bra senast också, mötte väl flera bra hästar och eh, han var optimistisk på, på sin häst Knifetown Hall, Niklas Westerholm, som hade en strålande lördag. Vi tog med nummer två Arabäsk som var med senast på Bergsåker, då var det en V86 kväll. Man var väl lite betänksam på distansen eftersom den var het i gången före när den vann på en strålande tid över lopp. Men nu var det väl så kanske att den fick lite press och då var det så att den inte orkar riktigt förfölja. Men given om den får sitta still lite grann och bestämma. Sen nummer fem, och UB. Rejäl på Östersund, avgjorde ganska säkert in på upploppet från utvändigt ledan. Men det blev hårt i mål och det var inte mer än det ville sig. Men mycket stabil och travsäker häst. När den är i form är den som den var senast, är ett bud i alla fall. Sen en liten kantboll då i form nummer, nummer 8, Elstein. Som jag tyckte faktiskt gjorde ett bra lopp, var i fjol, vår någonstans på en riktigt bra. Avgjorde och enkel. Sen var det med i lite tuffare sammanhang. Med ner på V75 på Solvalla och galopperade då i senaste starten den gjorde i, i totallopp då och då fick den ju på programlopp. Men då felade den 600 kvar där så att jag tror att den är väl förberedd. Jag har hört talas om att in och duktig amatör, har varit inne och kört med hästen. Så se upp för den om ni har många sträckor i av avdelningen. Och så tog jag med nummer nio, eh, Tanks då, som vi också har lite tveksamheter kring formen, måste jag säga. För att det var så att den blev ju trött senast efter ett utvändigt lopp, men det var alldeles för trötta ben. Mot vad vi tycker i alla fall, det borde finnas kapacitet i den. Ja, det ramlar iväg här och vi får väl hoppas att det flyter in lite kulor nu, för nu är det ju snart jul. Och ska man leva på det man spelar in på trav, då får man väl förmodligen köpa bara några gamla träleksaker på någon eh, loppis åt barnbarnen. Men eh, det är ju inte det viktigaste att vinna, det är kul med trav hur än det går. Dollar online nummer ett visar vi bilder på vid segern på Bergsåker senast, det var riktigt bra då och avgör ganska säkert till slut. Det var lite överraskande bra tyckte jag. Eh, var väl inte med och körde från start utan han tog det lite lugnt, Robert, och nu är det ju läget som gör att det kan bli lite grann av men vad inte han löste Robert, som är fenomenal. Och då, stort grattis till hans eh, fantastiska lördag här. Han körde väl in runt en halv miljon och, och se Digital inkvinga. Ja, det är en fröjd att få se en sån där det är ingen häst i alla fall, visar löpöver. Nu var det Dollar online och han har en svår motståndare enligt mig. Den nummer fem är Bowling Triple X som gjorde ett kanonlopp i regidebuten för Daniel Wäjersten. Vi hade faktiskt på klockan någonstans 12 sista 800. Och bilderna ni ser här, det måste vara härligt att se, sitta bakom en häst när man har sådär mycket tummarna som Daniel hade i sista kurvan och sen på upploppet och han ut sig. Och Global Well of stallkompisen, den har ju gjort fina lopp. Den var helt enkelt chanslös i en, på en kort speed och det kändes väl som att Bowling Triple X var helt konfident eh, med det mesta som var i de här tävlingarna i, i, tidigare i hösten, Eller Sommar har ju gjort bort som med galopper men var absolut travsäker sa Daniel efter loppet då. Ett och fem i den sista avdelningen. Ja, då ska vi se vad vi hamnar på i tidsperspektiv. Vi har lite funderingar. Det är den 27 på Bergsåker och vi har väl inte riktigt klart för oss hur vi lägger upp det. Det beror ju på vad det ser ut med anmälningarna. Men det är anmälningen fredag den här veckan och då gör vi förmodligen vår tips-tv på den 23 dag dagen före julafton. Om inte annat så vi inte lägga ut den utan då blir det ju naturligtvis på annan dag. Om vi gör klart eftersom det är dagen efter. Men i så fall så ska ni ha en riktigt härlig jul och om vi lägger ut det före så får vi väl hoppas att vi kan hitta någon vinnare på lite kortare varsel. God jul på er och ha det så trevligt.